slänga i kärran. Den där säckkärran ni hade igår. Ja. Kan du hämta den och lägga i våran båt? Hitta en plats. Då kan ni ligga på utsidan där och titta. Ja. Då ser vi om vi behöver. Jag får bara... Håller du båten här då? Ja. Och brandgåsen som bara saknade lite syre. Det hade gått en liten ruta på andra sidan. Ska vi inte ha någon övning bra? Gudstjänst, de är som vanligt. Det är bra. Han var redan igång där. Mixtra med den här apparaten som är lite... Det var fel. Koppling från början där, va? Ja, den var lite olycklig att ha där. Den.
Och ofta är det ju den som är bäst som sätter igång. Och sen måste ju den personen sticka. Det måste ju vara flera vid pumpen för att kunna liksom leverera olika order så att säga. Det går inte. Man hör inte ett skit liksom. Hade ni inget utrustning? Ja. Vi lägger över det så slipper vi konka eller? Ja, det är ju bara det.